jäkla bra idag. Varför bra då? Dag, ja, rolig dag. Jag vill vara med en finis nu. Finis. Finis är kul. Ja, den är kul. Det har varit väldigt spännande. Det har kommit en hel del unga som vill prova och som har mycket kapacitet för att göra en idrott som är bra. Det har funkat väldigt bra. Ja, oh, stopp! Distans! Distans! Det är den bästa möjligheten. Annars de har inte möjlighet att prova olika. Och tanken här är att de ska prova och kanske det finns någonting som de tycker om. Tycker de om fäktning till exempel? Perfekt. Tycker inte om fäktning? Det är perfekt att gå till. Tanken är att de ska prova. De ska njuta bara. Okej, berätta lite hur dagen har varit. Dagen har varit jävligt kul faktiskt. Ja, man får prova på olika grejer. Liksom testa på saker och ting. Man kanske vill göra någonting i framtiden. Jag älskar att röra på mig. Så idrott är det bästa jag vet. Go! Dagen har varit jättebra, den var väldigt lärorik både för mig och för de andra. Och jag tycker man har verkligen sett att ungarna och alla som jag har haft jättekul. Och det har verkligen stärkt mig och alla andra som jag har jobbat med, tycker jag. Hur tycker ni att stämningen har varit? Toppen, alla har ju varit superglada, vilja testa på nya grejer. Det har verkligen varit kul att alla verkligen utvecklats. Det var jättekul att se. Vad tror ni det betyder för eleverna då att kunna komma hit och testa på massa olika idrotter? Ja, jag tror det betyder jättemycket för dem. För jag tänker att de kanske inte vågar göra det, kanske inte har möjligheten att göra det hemma. Men nu kommer de hit och får testa det helt gratis. Så det är en jättebra grej från Järla kommun som fixar det. Oj. Det är jättebra. Alltså det här är jättekul.